Nej, de är slut. De är slut? Mm. Varmt välkomna ska ni vara tillbaka till en ny video. Idag ska vi ligga på TikTok, vår favoritapp, eller hur? Förlåt om jag inte lagt ut en video på typ 3 veckor. Jag har min anledning. Jag har i alla fall varit live på Twitch. Ni ser ju här liksom mitt jävla hår. Det här älskar Moa. Det här är liksom klassiska fejden inför sommar. In i duschen, ut, helt nytorkad, allt är klart. Vi körde en drugsroom med boysen förra helgen, tror jag. Ja, förra helgen. Och det var kul. Ja, då kör vi då. Nu kör vi. Inte lolligt. Jävla kung, morsa. Oj. Jävla brandlarmsignal. She acts like she never ate me. Kolla nu. Ja. Så. Parkour. Ja, vi har ju 2 katter hemma som har damp. L-E-N. What does that spell? Noodles. Noodles. Ja. What does that spell? Noodles. Hon skrattade till slut. What number comes between 2 and 4, Beetlejuice? 25. Wait a minute, Beetlejuice. I want you to think about it. Think about it. Don't blurt out your answer. What number comes between 2 and 4? Jag gillar också, han tänker också. Så riktigt noga. Start from 1. 36. What number comes... Alltså, åh. Beetlejuice, jävla chef. Oh. Fan vad vig den var. 1, 2, 3. Men fan vad liksom vig den var i armen. Men ser jag ju dum också, ja. Men då lät jag aldrig göra så jag, åh, vad skönt. Ska du sitta där nu? Mm. Ska vi testa på honom? Ja, hon kommer aldrig vilja. Nej. 1, 2, 3. Pee for puppas. It's a puppas party. Pee for puppas. Är det Olof? Olof. Ja, men det kan vi inte med. Vadå då? Nej, videon kommer bli bannad. Ja. Då borde någonsin alltså, är det en sån här borde? Kommer du när vi tittar skit mycket på dem? Ja, Tim, vad heter de? Tim gratis. Nej. Fisk, vad heter de? Jag kommer inte ihåg. Tim galant, nej, eller heter det så? Nej. Jag får att de heter någon med ja. Men jävlar vilken borre. Mm. Shit. Det ser ut som en stor, jag vet, en stor brax liksom. Mm. Holy shit. Man måste ju väga typ 3 kilo alltså. Fan, jag har inte ens fått en jädra på 3 kilo. Det ser jättetjockt. Men du säger att jag bara har Harry videos på mig. Ja. Ja. Det här är bilar. Ja. Men vänta, vänta, vänta. Nu ska du träffa mig. Vi ska inte det här är dock, det här är dock sjukt. Kolla bara. Bugatti Chiron spotter i Stockholm. Och nu min fråga. Skriv i kommentarerna. Får man köra Bugattis i Sverige? Det är samma sak med, vad fan heter de? Koenigsegg. Jag tror inte man får köra dem alltså på svenska vägar. Varför det? För de... Jag vet inte. De är helt vilda. Koenigsegg är väl för fan svensk? Jajamän, men man får inte köra dem på gatorna. Jag kan ha jävligt fel nu. Men rätta mig om jag har fel i kommentarerna. Han som har Koenigsegg. Han är svensk. Jajamän. Men de flesta som köper dem bor i utlandet. Varför skulle man inte då få köra det här? Jag vet inte. Sverige, men i Sverige. Det ifrån? Nej, jag tror jag är ganska säker. Patetiskt. Jag visste att det här skulle hända. Fy fan! Det där är så jävla hemskt. Det där är dock så jävla sant. Jag tror alla kan relatera till den här alltså. Det är alltid någon som skulle svika. Ja. Man bara, idag gör vi båda 2. Ja. Det så kommer han inte. Nej. Oh. Nej. Inte. Nej.
Det är inte, det här är samma ju. Det där är nu den fulaste bilen jag har sett. Om du får gissa. Nej men lägg av. Du tycker inte heller den är snygg. Alltså titta. Oj, vad, nu råkar du. Alltså ser du hur det ser ut? Ja men okej, om du får gissa. Hur mycket kostar den här bilen? Ja, säkert typ 5 miljoner. 5 miljoner? 10 miljoner? Mm. Okej. Du kan säga att den kostar typ 40 miljoner. 30 miljoner. Ja, men nej. Men fatta! Jag kör hellre runt i en golf än en. Här är den igen! Vad är det som händer? Sheesh! Snart går jag. Alltså fatta att ha en Bugatti Chiron. Alltså, då skulle man få gratis reklam på TikTok. Liksom... konstant. Fan, i mitt flöde består jag av den där jävla Chironen. Alltså. Det är fan sjukt. Mm. Ja. Jävlar, kommer du. Kolla älskling, har du sett? Stackars fågel. Stackars fågel. Det är som om det är mitt i gudstjänst. Halleluja. Det där är så jävla sant. Det här är våra katter alltså. Men varför är det alltid klockan 4 typ på natten? När klockan börjar bli 4, det är då de håller på. Jag fattar inte. Innan vi fortsätter med videon vill jag bara säga att den här videon är ett samarbete med GG Drop. All right, ni som inte vet vad GG Drop det är en sida där man kan öppna massa lådor CS-relaterat, vilket är väldigt nice. Jag brukar öppna det här väldigt mycket på min stream. Och de har ju som sagt, man kan öppna massa olika lådor. De har som sagt upgrade som ni ser här. Ja, det gick ju sådär. De har också contract, vilket är väldigt nice. Det är typ som CS, fast nu får du lägga in vilka skins du vill och så kan du vinna något sjukt, eller så går det käppet. Ja, helvete. Eller så går du in på wheelet här och så skriver du in den koden jag skriver in där. Koden kommer även upp på skärmen, så kan ni vinna gratis knivar och gratis procent på olika lådor och shit. Eller ni som vill lägga in, gå längst upp till höger, skriv in kod Falken, så får ni 11% mer än vad ni egentligen skulle få. Hepp! Oj. Oj, vad han är här. Torskan alltså. Jävlar. Bestämt. Det där är jag varje fredags livestream när jag drunkstream med grabbarna. Alltså, och så trycker jag på knappen. Bara, nej, nu nej. Ja, men jag vet att jag är tillsammans med Felicia, men hon behöver inte få veta någonting. Och jag är jävligt kåt och skulle vilja ha en avsugning, men om du inte vill komma och suga av mig. Du vill suga av mig, jag vet att jag är tillsammans med Felicia, men hon behöver inte få veta någonting. Vill du ha det? Mm. Riktig goat. Mm. Ja, sommaren är på väg. Nej, stackars hunden. Vad Oj, jävlar. Men det var ju hans tass. Ja. Spara den. Jag gillar mig bara ser och flyr. Vilka jävla... Alltså det ser ut som att du ska ploppa ur. Åh. Hello? Oh. Holy shit. Oh, fuck. Bro called for backup. Nej. Damn. Bro, love me back up. Nej. Stackars Tesla. Eller är en Tesla? How would you explain this to the insurer? Åh. För försäkring. Åh.
Oh shit. Sir, there's been a second cop. Hade du en sån? Jag hade ett saxon, fast jag hade man kunde fälla upp. Det hade jag. Ja. Jag vill alltid ha en sån, men jag hade en sån här, ja. Typ sån är liksom, fast svart. Och så hade någon i sina roliga videos på den också, hur skickade jag. Var det här MSN? Ja, och kommer ihåg när man skickade såna vibbar? Nej. Jo, vibbar, så tryckte man på den där och så här, så kom det sånt ju. Nej, jag kommer fan inte ihåg. My word. Åh, de var så goda, så såg man och så doppar man alltid. Det var fan gott. Och sen hade vi. Ja. Glad pinguin. Just det. Sims. Oh. Jag kunde aldrig rita dem. Inte jag heller. Jag fick alltid min kompisar som kunde göra och så jag bara, fick jag färdig. Ja. Och sådana Blades. När man bara... Det är ju banger. Så jag hade typ exakt det. Ja, jag med. Ja, men sådana där, hade man alltid. Och sån. Ja, just det, som sköt iväg. Ja. Oh, och sån hade aldrig jag, men Simon hade en sån. Åh, på gympan. Jävlar vilka nostalgi alltså. Mm. Helsike. Habbo hotell. Gud. Och jag kommer ihåg. Alltså det var såna snusgubbar där inne. Nej. Jo, herregud. Var det jag tog ju morsans kreditkort och köpte VIP och... På Habbo hotell? Ja. Morsan fick jag med räkning på liksom 3 lax en månad. Liksom hade Falleboy varit inne och köpt möbler för flera tusen. Habbo hotell var fan shit. Kul. Ja, det var fan nice. Alltså när man finns var det lite... kvar? Jag tror det. Kan ha fel. Jag må är född 2000, så nu ska vi kolla nostalgi 2000. Du är född 2000, nu ska vi se här. Glavlampa. Åh, sådär där! Just det! Jag vill alltid ha en som jag fick inte för många andra. Men fick man inte sån här på typ McDonalds? Eller jag fick? Är det kanske... Nej. Ja, jag kommer inte. Fick man sån där stora då? Jag kommer ihåg... Det var ett tag, eller typ ett år eller två, som folk hade såna. Mm. Och så kunde man se så här bilar som körde förbi, så hade de så här samlat upp dem i bak... Som man såg i bakrutan. Men jag för mig att man fick dem där på McDonalds. Kan man fick dem inte ihåg. Häxan Sultan! Jag var lite rädd för henne. Ja, alltid fick jag lösa. Vad hette det spelet? Jag tror inte, jag vet inte. Jag spelar nog inte det här faktiskt. Oh my god, vad hette det spelet? Men en jävla rolig kossa. Vad hette hon? Jag älskar hon. Vad hette hon? Jag kommer inte ihåg, alltså jag minns bara den här jävla figuren. Vänta, vad hette hon? Är det en mus eller? Nej, vad hette hon? Jag måste kolla det sen. Evas funkprogram, jag älskar det. Jävlar. Evas, jag var ju och kollade på henne med i skolan eller om det var dagis. Ja, hon hade en jävla föreställning och så hade hon ju, shit. Och så där. Är det Alepsi? Ja, som smakar kola och... Jävlar. Ja, den där kan jag också. Fill och fix, jag älskar det. Och så där hade jag. Vet du, inne de där var alla tjejer ville ha den där. Men kommer jag inte ihåg, ja. Åh, jag kommer inte ihåg vad de heter, fan. De där. Men det här, men Creeps det här, Go. Fy fan vad bra det var. Det här I var banger. I sommarhetsmorgon när det kom. Fy fan vad bra det var. Fast man var ju lite rädd. Ja, man var ju, ja. Ja, det här var banger. vad heter det, vad är det? Xbox. Det var min första konsol. Vad? Ja. Jag tyckte Xbox var skit och så. Nej. Jag kommer ihåg när jag spelade Crazy, vad heter det, Taz. Och finns det ens Xbox längre? Ja. Xbox. Nej, jag vet inte. Gamla goda tider. Är det inte Xbox? Det är Xbox. Vad är det där ljudet? Det är gamla Disney och det. Jag kan inte se. Vad är det? Natt på museet, introt. Är det? Ja, eller alltså det var ju på flera filmer. Ja, sådana. Men jag kommer ihåg att den här var på Natt på museet. Första. Jag känner igen introt, men jag vet inte, kan inte sätta sig. För jag hade en så du vet, kom, DVD. VHS. Nej, DVD. Så var det, man hade en liten skit,
fifflig. Alltså det var som en liten dator fast det var som man bara... Jag vet exakt. Ja. Sån hade jag också. Och så hade jag något på musik. Fan vad jag kollade här. Och så var det här introt alltid. Alltså... Jävlar! Om du hade bott själv nu så hade du samlat på. Jag hade haft ett... Jag hade, vi hade jättemånga sådana. Ja. De kom väl ut varje år. Alltså varje... Det var ju en ny flaska efter varje... Nej men jag vet inte om det var varje år. Var det inte typ... Alltså ganska ofta. Jo. Så, men det var väl... Alltså jag kommer inte ihåg, var det på McDonalds eller var det i affären? McDonalds. Och så fick man när man köpte ett plusmeny. Fast vi hade jättemånga. Ja men det var när man köpte plus. Som, men vi åt aldrig mycket på McDonalds. Nej, men det kanske gick att köpa i affären, men jag minns jag att... tänker om mamma fick det. Ja, för, men man fick det från McDonalds fick man ju. Ja. Och så den här krita. Alltså, när jag får bara säga när jag tänker på krig, för jag har fått sån jävla fetisch. Ja, sluta, usch. Jag kan inte röra en sån där fetisch. Nej, tvärtom. Att jag hatar det. Ja. Du vet när man bara drar det. Men det där är ju gatukrig. Jo, men det räcker bara om att jag, om man bara håller i den. Den är så torr och bara ryser. Jag kan inte långa naglar heller. Jag får panik. Och så den där. Det där är fan sad alltså. Caprison. Movie star. Spelar du den där skiten? Ja. Åh herregud. Och jag köpte, jag fick hjälp en gång av mamma. Jag frågar snällt. Jag tog inte hennes kreditkort och köpte. Movie star planet alltså. Jag fick VIP en gång, det var när jag fyllde år. Det var det enda jag önskade mig. Jo. Här då, hade du Max kanske hade det? Vi hade det någon små, men jag tyckte det var tråkigt för man förlorade. Jag kommer ihåg alltid på gården, eller alltså efter man har slutat skolan på, vet du, fritids. Mm. Och så hade vi så turneringar och grejer. Alltså när man körde, jävlar alltså. Den där telefonen hade min morsa. Blackberry, som ville jag ha. Ja, fast inte just, jag tror det var eller det var någon annan, eller det kanske var en sån där, men... Den ser helt sjuk ut, så här bred och typ 28 knappar. En sån här vill jag ha typ, vad var det i No One Direction typ så här blev till. Uh-huh. Då hade alla dem en sån och då ville jag också ha en sån. Hade de en sån här telefon? Mm. Ja. Det är 2010. Åh, tänk när YouTube ser ut så. Fy fan vad sjukt. Åh jävlar alltså. Tänk när YouTube ser ut så, vad sjukt. Jag kommer ihåg det. Och det bästa man kunde kolla på, det var de här jävla Kalle Janka och Pippi Långstrumps komedierna på YouTube. Jag kommer inte ihåg när YouTube kom ut, men jag kommer ihåg att pappa, han var alltid inne och så visade han mig sina Funny Cats-videos. Han var tidig med det alltså. Fan, min farsa har ingen koll alls. Tamagotchi. Ja, jag orkar typ inte med den direktör direkt. Ja, men har jag berättat det? När jag och Saabmannen, ni som har följt min kanal länge, han är säkert Saabmannen. När vi gick i skolan, eller ja, vi gick väl typ i ettan, tvåan. Och så var det då efter liksom, fan heter det? Fritids. Och så blev han skitsur för att, jag kommer inte ihåg, det hände väl något med hans Tamagotchi. Och så slängde han i marken för han blev förbannad. Och så började han gråta efter fixen. Kommentera något som är nostalgi för er i kommentarerna så blir skitnice. Och glöm inte att tumma upp videon om ni ser mer TikTok. Så ni får det bäst, så hörs vi och syns nästa video. Hej! Okej. Swishar de mig 50%?